ödlor finns i många former och storlekar. Det finns kameleonter som inte är större än din fingertopp och komodovaraner som kan väga upp till 100 kilo. Men visste du om att världens minsta ödla endast är 16 mm lång och kan balansera på en blyertsspets? Vill du lära dig mer om ödlor? Tryck på följ.